sax forse poi finirti schiavo. Ah, mi vorrei di là. Det som får detta poänget vinner. Ni får ta handen så om ni ska avsluta. Varför? För att alla gör det. Va? Alla gör det. Ja. Typ så här, hej då. Nej, ni... Kom till att... Kom till att prata om ni ser mer om mig. Jag tackar dem för att gilla den här videon. Hoppas att ni ser mig igen. Hej då!